Yeah.
Thank you.
Yeah.
vi ingenting nu.
Mycket bra, Kalle! De gör inga... De ska vara glada om de vinner den. Ja, nej, nej. Så idag är det väl vi som går upp på andra. Här är det. Bra, Mackan, helt rätt. Kalle! Yeah.
av det. Långt om det är rätt.